Ludvig, säsongen i Sverige är slut och därför är du på besök här i klubben innan du startar för allvar i januari. Vad gör du här? Nej, jag kom hit igår och så, så kollade jag matchen. Äh, inte så jättekul då, men idag så kollar jag min kropp lite. Kollar så allt under kontroll jag ska få program nu här som jag, så jag kommer i bra form i januari. Så, och samtidigt jag ska lägen, så ska ja, kolla lite lägenheter, så det är kul cool, cool att vara och på. Hur är det att vara här efter att du var här i sommar, var du skrev under på kontrakten, och nu är du lige förbi och säger hej igen? Ja, men Det är jättekul att vara här, det är en fantastisk klubb och jag ser verkligen fram emot att komma hit. Och det är perfekt att jag kan komma hit nu och förbereda lite och hälsa lite på grabbarna så de vet var man är. Och få program så man kommer i så bra fysisk form som möjligt i januari. Ja, du fick möjlighet att säga hej till din lagkompisar här, hur var det? Ja men det, det var kul, det, alla var trevliga, några svenskar som, som var väldigt sköna så... Nej men alla är sköna liksom, hälsar och artiga så det... Jag kommer trivas här tror jag. Vad säger du till dem och vad säger de till dig? Nej uh, men de sa bara kul att du är här och... Ja, uh, de svenskarna pratade klart lite mer med mig, de förstod mig bättre men... Uh, nej, de... Ja, uh, de ser väl fram emot att jag kommer och, och sådär och... Ska bli kul att lära känna och spela med dem. Och du var inne och såg kampen igår mot Bruket, det var självklart inte så kul, men, men vad tycker du om, om publiken och atmosfären? Jo, Atmos-Härnen alltså, var fantastiskt. Jag, menar, jag kan bara tänka mig derby mot Bröndby där, när det är fullsatt. Publiken sjöng hela matchen och det var grymt. Och, ja, matchen i sig var väl inte, inte så bra. Det var tungt att förlora 4-0 hemma, men Brygge gjorde en bra match. och Det, det är bara att gå vidare och till att vinna i helgen. Hur blir det att få Telia Parken som, som nya hemmaplan? Jo, det kommer bli fantastiskt. Det, ja, det, jag ser verkligen fram emot det. Och, ja, det blir väl nog i februari, så jag längtar. Hur blev det att, att, att bo i Köpenhamn? Det ska bli jättekul. vi ska kolla på lägenheten idag och få se, se vad det blir någonstans. Men ja, få se vad se det blir. Men det, det ska bli jättekul. Vad ser du mest fram emot till nu? Att uh, komma hit och börja träna. Uh, uh, komma i så bra form som möjligt och uh, bara starta upp med grabbarna. Det ska bli skitkul. Och du ska ersätta Pierre Bengtsson, en annan svensk landshållskamrat, kan man säga. Hur blir det? Alltså han, är, han är en jättebra spelare, det, det har jag sett i både landslag och här när jag har kollat matcherna. Så Det, det är klart att det är svårt att ersätta honom, men, men det ska bli kul. Det är en kul utmaning. Och, ja, jag är jag, liksom, så det handlar om att försöka utvecklas och göra det så bra som möjligt. Jag är fortfarande ung, så det finns mycket att lära, men det ska bli kul. Vad kan FCK-fänsterna förvänta ja, av dig? Det är en offensiv vänsterback som, som är bra med bollen. Jag tror de jag jag kommer att tro att, säga att jag är ganska lik de som har spelat innan. Och, Självklart så behöver jag förbättra mycket också vilket jag, vilket jag kommer att göra men det är väl framförallt det. Men, ja, precis. Tack och välkommen igen och vi ses i januari! Programmet presenteras av Unibet, sportsbetting på mobilen.